reser upp för nationalsångerna. Please all rise for the national anthems. Hey, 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 hey
Lucky!
Slovakien gör mål genom nummer 8, Juraj Chavatal. Slovakia scores by number 8, Juraj Chavatal. Come on.
Sverige gör mål genom nummer 9, Niklas Brodacki. Sweden scores by number 9, Niklas Brodacki. Sakta ner, sakta ner! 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 Sakta ner!
Hej, byt boll! Hej, byt boll! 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 Sverige gör mål genom nummer 9, Niklas Brodacki. Sweden scores by number 9, Niklas Brodacki. Vänster! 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 Vän
Det återstår minst en minut av första halvlek. Additional time, 1 minute. Där blå